Här hugger så hårt i den här samebyn att vi är som vid vägens ände. Här finns liksom inte... Sen de har tagit bort och gjort tallplantage av de här naturskogarna som finns, så då blir aldrig mera en sån här naturskog. Han är borta för evigt. Utan då ska du ju kunna ha dem orörd i flera hundra år. Här är ju den här hänglaven som är så viktig, som ska finnas så att rena har någonting på vårvintern att äta av. Men sen han är huggit bort tallen, då kommer aldrig mer tillbaka den här. Då är det för evigt borta. Får Sveaskog hålla på som de har gjort nu, så är det inte många år, då finns det i princip ingen sån skog kvar. Då har de huggit ner allt och gjort produktionsskogar av. Och i en produktionsskog, där hinner aldrig bli hänglav igen. För att det tar ungefär 60 år för trädet att växa upp så mycket att hänglav etablerar sig i träden. Men som sagt var, sen tar det ju 60 år till innan det producerar så mycket i ett träd att det ramlar ner. För en ren är ju inte betjänt av hänglav som är 5 meter upp i ett träd. Och som sagt var, de tillåter ju inte att det blir så gammal skog. Det här är ju vägen in till Rengäla. Rengäla är innanför det här gula, och sen är det en beteshage som är, och allt har de tänkt ta då innanför det. Så de uppför sig ju rent skandalöst, tycker jag. Och det här är ju den här renhagen där de har tänkt hugg all skog runt omkring. Men som samebyn har ju sagt nej till avverkning, så vi får väl se vad som blir i slutändan. Och här visar ju bara hur fräck de är och maktfullkomlig. Och liksom komma och lägga bara fram papper på bordet. Så här ska vi göra. Och du ser, den har ju ramlat ner. Redan hänglav på marken. Så träden ska ju producera så mycket hänglav högre upp att det kom ner på marken så här. För som sagt var, en ren är ju inte hjälpt av maten så det är högt. Och det här av skogen, jag är ju så gammal. Och här är ju inte för min skull. Utan här är ju för det eventuella som ska hålla på med renskötsel. Så måste det finnas även gammelskog. Det kan inte bara vara så att det ska vara tallplantager överallt. Och så är det ju en annan sak, det är ju inte bara rena. Det är ju allting som lever och är i skogen. Men vi tänker ju mest på renskötseln, för det är ju den vi kämpar för. Men det är ju alla fåglar och allting som lever ut i markerna. Det måste finnas utrymme för dem också. Det ska inte bara vara Sveaskog som ska leva och frodas. Men blir inte stopp på det här skövlingen utav markerna, så är det ju väldigt svårt, vad jag kan förstå, att kunna bedriva renskötsel. Och han blir ju då definitivt inte som han har varit. Utan de tiden är ju för evigt borta, tyvärr.